Agneta Svanström har inte också långt från Johanneshov hit till Gärdet. God morgon. God morgon. Hur var resan? Den var alldeles utmärkt. Vad bra. Du, det var tur att du fick den lott du fick. Jajamän. Berätta om hur det kom sig. Ja, min kära man Anders skulle köpa trisslotter och den kön han skulle gå till så var det, ja, eller den affären så var det så lång kö. Så då valde han att gå till en annan spelbutik. Mm. Och där fanns den lilla trevliga där lotten. Fanns den. Mm. Köer är bra ibland. Köer är bra. Lotter är också bra som vi märker. Mm. Varsågod och ta en. Jajamän. Så börjar vi det här, de roliga sekunderna. Plötsligt händer det. Precis. Äntligen. Och Anders fick ju vara med i studion. Mm. Dina fyra barn och två barnbarn, de sitter däremot hemma och kollar, gissar jag. Det lär de göra. Nervösa. Är de det? Det tror jag. Och själv då? De är ganska lugn nu. Du verkar lugn. Jag har väntat lugn. Så länge på denna dag, vill jag säga. Och sen är påskas var det, va? Ja. Det är länge. Det är länge, så det har gått lite fram och tillbaka. Har du tänkt på det här varje dag sen påskas? Ja, jag har affirmerat beloppet. Vi gör så här, vi konstaterar medan du fortsätter skrapa att du har nu 2 på 5 miljoner, 1 på 1 miljon, 1 på 100 000 och 1 på 250 000. Mm. Hoppas att det fortsätter i den takten. Ja, det blir bra hur det än blir. Absolut, trevligt att få komma hit. Ja, vi tycker att det är kul att ha dig här. Ja. 2 på 250 000 och 2 på 100 000. Och 2 på 5 miljoner. Där kom en andra på 1 miljon. Tada! Nu avgörs det. Ja! Kom hej, igen. Agneta! Kom igen nu! Vad är det för? Det är 5 miljoner! Du är mångmiljonär, Agneta. Anders kommer inte ut, fortsätt att fira. Men alltså, vad sant. Tänker du? Hur känner hjärtat? Hur känner... Åh, herregud i himmelen. Du får inte svimma. Nej, nu är det nästan så att jag svimmar. Nej, men gud, det är inte sant. Oh. Det är inte sant. Och Anders, gör så här. Klappning. Men jag önskar er så roligt med de här pengarna. Ja. Säg något ni kommer göra med dem. Ja, barnen ska få en slant. Ja, ah, vad bra. Barnen ska få en slant. Stor slant. Jag kramar dig hårt och önskar dig lycka till med livet. Ni kommer få fantastiskt. Ja. Medan jag kramas här, så Jen och Steffo, varsågoda. Va? Tack så mycket. Jag tycker att det där var ett gott tecken för dagen. 5 millar på trissen innebär 2-0 i Sverigematchen. Stort grattis till Agneta.